du helst ha ditt hår? Du vill ha allt i fram. Jag vill ha det rufsigt och ungdomligt, fast ändå kvinnligt. Ja, du är väldigt kvinnlig där med röda. Kan du tänka dig att bli blond eller? Nej. Aldrig? Jag har varit blond och det var kul, men nej. Jag gillar det, jag gillar mörk. Du har jämnblont hår, nästan barsch. Ja. Var det tänkt att det skulle bli så? Ja, det var ju mycket kortare från början, men nu har jag börjat låta det växa lite igen. Men jag vet inte riktigt, antingen klipper jag av den barschen igen. Mm. Är du att det härliga går till frisörer eller gör det själv? Frisör? Alltså jag älskar när någon tvättar mitt hår. Ja. Det är en orgasm nästan. Balsam eller inpackning, vad tycker du är bäst? Alltså jag är så jävla lat, så jag kör oftast aldrig med inpackning, för jag tycker det är så jobbigt att vänta, du vet, de här minuterna, ja. 3 minuter innan man ska skölja ur det. Ja, ja. Så jag kör balsam. Har du ingen stylist? Ja. Vår stylist? Ja, fast vem är det? Jag har